Den här föreläsningen handlar om experimentella sannolikheter. Föreläsningens mål är att kunna redogöra för skillnaden mellan teoretisk sannolikhet och experimentell sannolikhet. Att kunna beräkna relativa frekvenser utifrån given data samt att kunna använda sig av relativa frekvenser för att göra uppskattningar. Vi börjar med att reda ut ett par begrepp. Teoretisk sannolikhet är det man använder sig av när man genom logik kan tänka sig fram till sannolikheten utan att behöva kontrollera detta mot verkligheten. Detta är fallet när vi till exempel kastar tärning och vi vet att tärningen har 6 sidor och att varje sida är lika sannolik. Då använder vi oss av formeln sannolikheten är lika med antalet gynnsamma utfall delat på antalet möjliga utfall. När vi inte kan komma fram till sannolikheten för en händelse, bara genom att rent logiskt resonera oss fram till, så kan vi istället utföra ett experiment. Det vill säga att vi testar något i verkligheten för att ta reda på hur sannolikt det kan vara. Detta kallas för experimentell sannolikhet. Ju fler gånger vi genomför vårt experiment, desto bättre uppskattning av sannolikheten får vi. När vi använder oss av experimentella sannolikheter så kan vi inte beräkna den riktiga sannolikheten som vi kan ha en teoretisk sannolikhet. Istället får vi nöja oss med att med hjälp av de siffror vi fått fram från experimentet göra en uppskattning av hur sannolikt något är. Denna uppskattning kallar vi för den relativa frekvensen. Under 1960-talet genomförde forskaren Stanley Milgram ett experiment som har blivit mycket berömt. Milgram gick ut med en annons där det stod att han sökte försökspersoner till ett experiment. I annonsen stod det också att studien skulle handla om inlärning och minnesfunktioner. Milgram berättade för försökspersonerna att han ville studera ifall man kunde få personer att minnas saker bättre genom att bestraffa dem med en elstöt när de misslyckades med att komma ihåg något. Detta var en ren lögn från Milgrams sida. Egentligen ville han studera ifall vanliga amerikaner kunde få oss att begå samma hemskheter som de tyska soldaterna gjorde under andra världskriget i koncentrationslägerna till exempel. Detta kunde han dock inte berätta för försökspersonerna eftersom det skulle ha påverkat hans experiment. När försökspersonerna, som ju trodde att det hela skulle handla om inlärning, kom till experimentet så fick de veta att de skulle spela rollen som lärare. En annan person, anställd av Milgram, för att lura försökspersonerna, spelade rollen som elev. En sträng experimentledare var också närvarande och var den som gav instruktioner om hur försöket skulle gå till. När experimentet startade så tilldelades eleven ett antal ord som han skulle lära sig. Därefter frågade läraren eleven om de olika orden. Om eleven svarade fel så beordrades försökspersonen av försöksledaren att ge eleven en elektrisk chock genom att trycka på en knapp. Varje gång eleven svarade fel så ökade strömstyrkan. I verkligheten så delades inga stötar ut överhuvudtaget, men försökspersonerna lurades att tro att de faktiskt utdelade riktigt kraftiga stötar. Milgram ville på det sättet se hur många den stränga försökspersonen kunde övertala att utdela en stöt som de till och med var medveten om skulle kunna vara dödlig för eleven. Det visade sig i Milgrams ursprungliga försök att 26 av 40 personer gick så långt att de faktiskt kunde ha dödat en medmänniska. Liknande försök som Milgram utförde på andra ställen i världen kom fram till liknande resultat. Låt oss nu använda oss av Milgrams experiment för att beräkna lite experimentella sannolikheter.
När vi beräknade teoretiska sannolikheter så använde vi oss av formeln antalet gynnsamma utfall dividerat med antalet möjliga utfall. När man studerar människor och hur de handlar i olika situationer så kan vi inte använda oss av en sådan formel eftersom människor är mycket mer oförutsägbara än till exempel tärningar. Men med hjälp av de siffror vi kan få fram i ett experiment så kan vi ändå använda oss av samma logik som ligger bakom formeln. Vi gör en tabell utifrån Milgrams experiment. Antalet deltagare i experimentet, det vill säga hur många försökspersoner han utförde det på, var 40 stycken. Av dessa var det 14 stycken som vägrade att utdela den högsta potentiellt dödliga stöten. Övriga 26 deltagare utdelade denna stöt. Vi ska nu beräkna det som kallas relativ frekvens för de som inte utdelade den dödliga stöten. Detta får vi genom att ta antalet som inte utdelade stöten delat på det totala antalet deltagare. Alltså 14 delat på 40. Låt oss nu först resonera lite kring vad vi har gjort. Vi tog antalet som inte gav den dödliga stöten och delade på det totala antalet deltagare. Detta kan jämföras med vår formel. Antalet som inte utdelade stöten kan ses som antalet gynnsamma utfall. Och det totala antalet deltagare kan vi jämföra med antalet möjliga utfall. Skillnaden är att vi nu alltså kallar det för relativ frekvens istället för den teoretiska sannolikheten. Om vi beräknar 14 delat med 40 så får vi 0,35. Eller 35%. Nu ska vi beräkna den relativa frekvensen för de som delade ut den dödliga stöten. Och då tar vi antalet som delade ut den, 26 stycken, och delar på det totala antalet deltagare. Vi får alltså 26 delat på 40. Vilket blir 0,65 eller 65%. Dessa siffror chockade världen och gjorde Milgrams experiment väldigt berömt. Vi ska nu använda resultatet från experimentet för att göra en uppskattning. Milgrams experiment genomfördes på män i åldern 20-50 år. I Sverige fanns det 1,980,622 män i åldern 20-50 år den 31 december 2011, enligt Statistiska centralbyrån. Använd Milgrams resultat för att uppskatta hur många av dessa som skulle kunna beordras att ge en medmänniska en potentiellt dödlig stöt. Vi plockar fram tabellen från experimentet. De siffror som är viktiga för oss är antalet män i åldern 20-50, alltså 1,980,622, samt hur många av dessa som enligt experimentet skulle kunna utdela den dödliga stöten, det vill säga 65%. Eftersom vi ska använda det i en beräkning så tar vi andelen i decimalform istället för procentform. Alltså 0,65. När vi ska beräkna 65% av 1,980,622 så får vi detta genom att multiplicera de båda talen. Alltså 0,65 gånger 1,980,622. Vilket ger oss 1,287,404,3. Eftersom det är människor det handlar om så är det inte logiskt att svara med decimaler. Vi kan alltså direkt avrunda till 1,287,404. Men också hävda att det är ganska underligt att ge ett så exakt svar när det faktiskt handlar om människor som är ganska oförutsägbara. Därför kan vi avrunda ganska grovt, till exempel till 100 000-tal.
Alltså cirka 1 miljon 300 000. Svar. Uppskattningsvis skulle 1,3 miljoner män i åldern 20-50 år i Sverige kunna beordras att ge en potentiellt dödlig stöt till en medmänniska. Om ni vill veta mer om Milgrams experiment kan ni börja med att söka på Milgrams lydnadsexperiment på Wikipedia. Här kommer föreläsningens mål så att ni kan kolla så att ni uppnått dem.